Lite nervigt, lite taggad, glad. Det kommer bli kul. Stressen, ovetskapen. Jag hör redan så här, vad vi skulle göra, vad sa han och så. De är nu Halmstads kommunledning och har haft konferens i Laholm. Det är söndag och de har precis fått veta att vattnet inte kommer ut ur kranarna i Nyhem. Så nu behöver de hantera detta, kommunicera med de som bor i Nyhem, med Halmstadborna, med massa andra stakeholders and targets group som vi kallar dem här i kursen. Jag har ju kommit på en massa frågor som man kanske ska överväga när det kommer till use-caset, eftersom det handlar om vattenläcka och vilka är berörda och vilka ska man nå ut till och varför och vilka frågor kommer uppstå, hur ska vi besvara dem, och jag är förberedd. Alltså att kommunicera i vardagen jämfört med en kris är ju väldigt olikt. Vi ska göra samma saker fast under väldigt hård stress, hård press och framförallt ett enormt sug efter kommunikation som vi kanske inte alltid har när vi kommunicerar. Så det här upplever studenterna nu på en liten minimal skala, men ändå så ser jag att de är lite så här fokuserade och lätt röda om kinderna. Så det är bra. Bra är inte så objekt, alltså det är inte ett beskrivande svar, men lugnt, eftertänksamt, analytiskt. Jag försöker se på det objektivt. Jag vill att de har fokus på kommunikationen och faktiskt gör detta på ett så realistiskt sätt som möjligt. Så att om det här var en riktig vattenläcka, vad skulle Halmstad kommun kommunicera? Jag har gjort det här förut och de brukar vara fantastiska. De brukar tycka att det är superroligt att jobba på riktigt så att säga. Så att, jag har höga förväntningar på den här morgonen och vi har startat så härligt bra. Jag hör att det surras här i grupprummen så det är jättekul. I Medielabbet samlas och möts människor med ett intresse för kommunikation, medieproduktion och distribution av det som har producerats. En samlingspunkt för samtal om och produktion av kommunikation i alla dess former. Må det vara video, må det vara rörlig bild, må det vara stillbildsfoto, må det vara ljud. Sabotage? Yes, it's been deliberately damaged and we have no information on who has done it or why. But important is that the people are affected and we have to take care of them first. Under tiden kändes det, jag kan inte säga att det kändes så mycket, man var väldigt mycket i det så tiden gick väldigt fort. Det känns kul, det var kul. Men jag tror att jag hade gjort ganska snarlikt till hur jag gjorde nu. Alltså vara lugn, se till att alla jobbar, gör sin del, ta ett steg tillbaks, tänk på vilka som ska nås av meddelandet och på vilket sätt man vill forma meddelandet. Ja, jag tror definitivt att jag använder det här i framtiden. Jag tror att allt man lär sig kommer man kunna använda om man bara vet hur man ska använda det eller får tillfälle att använda det.